Jaha, välkomna till den här lektionen där vi ska prata om Linux API, hur man gör systemanrop i Linux. Och det är ungefär samma som i alla andra Unix och Unix-liknande system. Till exempel de här Open och Read, de har funnits sedan 70-talet när första versionen av Unix kom. Och vi kommer att titta lite grann på kompilering med GCC, den kompilatorn som vi kommer att använda. Och lite allmän användning av Linux också för att vi ska skriva några program, kompilera dem och se vad som händer. Och det första vi ska göra är att jag ska byta till det här fönstret här. Här har vi ett skalfönster eller källfönster eller kommandofönster eller terminal eller vad man vill kalla det. Och jag börjar med att skriva ls. Och här har jag några stycken filer vi ska jobba med. Jag har ett antal C-filer, till exempel forktest.c. Jag har en textfil som heter blij.txt. Och lite annat. Och skriver jag ll istället så får jag lite datum när de skapades och sånt. LL egentligen här och så är det ls-l för långformat. Jag har ett alias här så att om jag skriver alias ll så ser man att jag har aliasat ll till ls-afl där ll då står för långt format. Och det vi allra först ska göra det är att vi ska titta på hur man skriver ut en fil. Och det finns ett kommando i Unix som heter cat. Jag tror att det står för concatenate. Det bara öser ut innehållet i en fil på terminalen eller på i fönstret man jobbar. Och om vi tar blij-filen och jag trycker tab här för att fylla i. Cat-blij.txt och då innehåller den tydligen blij-filen, en tom rad och sen hej hej. Och tittar vi på här uppe då på blij.txt så här kan man se hur lång den är, 21 tecken och det verkar stämma med. Det här kan ju vara ungefär 21 tecken. Och kommandot cat då som bara öser ut på skärmen. More är liknande, men hade det varit mer rader så hade den delat upp det i en rad i taget. Här så gör den samma sak som katt eftersom det är som kort fil. Om jag försöker skriva ut en fil som inte finns, till exempel blij2.txt, ja, då får jag ett felmeddelande här om att den filen inte finns. Och det vi ska börja med att göra nu, det är att göra ett program som gör precis det här. Och har man jobbat med programmering i C så har man använt SDDIO-biblioteket med till exempel fopen för att öppna en fil, printf för att skriva ut saker, scanf för att läsa in saker, getchar, putchar och en del andra funktioner som finns i det här SDDIO-paketet. Och nu ska jag använda editorn Emacs här, för det är en som jag trivs med och som jag har jobbat länge med. Även om den har en ganska hög inlärningströskel. Om man inte är van vid den. Men när man är van vid den så är den väldigt bra. Och nu har jag ett program som heter mycat1.c. Det är alltså min version av CAT-programmet. Fast skrivet i C. Med C-API, det här vanliga SDIO. Och version 1. Och en grej som man kan göra här är att jag kan sätta ett och-tecken på slutet av raden. Då startas Emacs, den här editorn, i ett annat fönster. Och jag kan i det här fönstret här jobba vidare och göra andra saker. Så man brukar säga att man kör saker i bakgrunden. Och skriver jag jobb så här så kan jag lista vilka jobb som körs i bakgrunden. Och just nu så är det bara Emacs där. Ja, vi ser att det var jag valde en font där. Om jag skriver alias Emacs så får vi se att Emacs var också aliasat till någonting. Nämligen att jag använder en viss font, Monospace 16, som är lite större då. Och byter jag till Emacsen. Och byter jag till Emacsen här nu så ser vi det här lilla programmet. Och är man van vid C då så vi har en include-fil här för att ha deklarationerna som bara talar om vilka funktioner och så som finns. Sen måste man länka med de riktiga implementationerna av de olika funktionerna som printf till exempel.
Men det gör, kommer C-kompilatorn göra automatiskt åt oss här. Om vi tittar på main-funktionen här nu så ska vi se vad vi gör för någonting. Först så öppnar vi filen med hjälp av fopen här funktionen. Och nu kommer det här inte vara ett generellt cat-kommando som kan skriva ut en massa olika filer, utan det är bara filen bly.txt vi ska jobba med. Och fopen med filnamnet bly.txt och sen r här, ja, r står för read, så att vi öppnar filen för läsning. Och vi får tillbaka en pekare till en filestrukt. Stjärnan där betyder ju pekare. Sen ska vi ha en variabel som heter c, som är ett heltal. För vi ska läsa ett tecken i taget. Och en sak som man kan undra lite över, det är ju varför har vi en int här och inte en char? Och det är ju för att när vi sen läser in tecken för tecken från filen med funktionen getc, get character står det för, så ska vi ju dels kunna läsa in alla tecken som finns, men dessutom värdet end of file. För end of file är inget tecken, utan det är ett helt annat värde som betyder att nu fanns det inget mer att läsa på filen. Så jag har en while loop här som läser tills jag kommer till end of file, och då har jag använt det här lite mer kompakta skrivsättet i C. Att jag börjar med att i varje varv i loopen läsa med getc från den här filpekaren fp som jag öppnade, lägger jag variabeln c och sen jämför jag värdet med end of file. Och så länge som det inte är end of file så använder jag putchar, och putchar bara skriver ut på terminalen, eller standardutmatningen egentligen. Och sen som avslutning så stänger jag den här filen, den öppna filen fp eller strömmen fp. I alla fall, nu har vi tittat på programmet. Så låt oss byta tillbaka till terminalfönstret här. Och som vi kanske kommer ihåg så hade vi programmet här, mycat1. Men det går inte att köra det förrän vi har kompilerat det. Så att jag kompilerar det med gcc. mycat1.c. Och talar om att det körbara programmet ska heta mycat1. Gör man inte det så kommer den att göra en fil som heter a.out som är mitt körbara program. Så, jag kompilerar. Och om jag nu tittar med ls så ser jag att ja, här är det körbara programmet. Och då kör jag det. Men innan jag kör det, låt mig göra om samma sak. Jag tar bort det körbara programmet med rm. Det tar ju bort filer. Som default, om man inte har sagt något annat, så tar den verkligen bort dem. Nu flyttar de inte till en papperskorg. Men jag har aliasat om RM ungefär som jag aliasade om Emacs och LS. Så att den faktiskt flyttar filen. Så jag kan göra andra moves sen om jag vill. Men tanken var att jag ville visa make-kommandot. Om jag tycker att det var jobbigt att skriva allt det där med GCC och streck O och sånt, så kan jag använda make som gör det där åt mig. Ni ser att GCC anropas här med dels en massa extra argument här, men med mycat1.c som argument, det är källkodsfilen, och sen det här streck O också. Sen tillkom det lite andra saker som den gjorde, och jag har en make-file här som anger saker som man kan ha, till exempel att jag ser kompilatorn GCC, lite flaggor som jag ska skicka med, wall, v-extra och så vidare. Det här är för att få fler varningar från kompilatorn och så vidare. Streck G står för att den ska ha med debugginformation, så man kan köra saker i debuggen. Och sen kan man länka med bibliotek, förutom de här standardbiblioteken med fopen och sånt, så LM står för mattebibliotek. Och gör jag make igen så är make smart nog att titta på filen och se att den här kompilerade filen är nyare än källkodsfilen. Så då behöver den ju inte kompilera om den, så då gör den inte det. Så. Men i alla fall, vi skulle köra programmet. Och då kör vi mycat1 och titta, den funkar ungefär som cat. Den skrev ut innehållet på filen bly.txt på samma sätt som cat gjorde. Ni såg här också att jag skrev punkt snedstreck mycat. Det är en säkerhetsgrej, att hade jag bara skrivit namnet på programmet så hittar den det inte, för att man ska inte bli lurad att köra ett program som finns i en katalog som man står i. Så därför, för att köra programmet, så måste jag göra sådär. Men
Vi ska se, vad är det som händer om man inte har den här filen bly.txt. Jag gör rm på den. Så, bort med den. Och sen trycker jag uppåt pil här för att köra mycat 1 igen. Och crash eller pang, segmentation fault, core dumped. Vad händer då då? Jo, låt mig gå tillbaka till Emacs. Här. Fopen här öppnar ju filen bly.txt, men om den inte lyckas, vad händer då för någonting? Ja, det är inte så att programmet avbryts eller att man får någon exception eller så, utan det som händer i C är bara att jag returnerar värdet null. Den här pekaren till en fil som jag skulle ha fått om jag öppnat filen, och istället får jag null tillbaka. Och sen lite senare i programmet när man faktiskt försöker följa den där nullpekaren till filstrukturen för att läsa saker, ja, då kommer programmet att krascha. Och då får man just det som heter segmentation fault. Så, låt oss titta på hur man ska hantera det där egentligen. För att öppna en fil och den råkade inte finnas, det är ganska vanligt. Så då tittar vi på mycat2.se. Nästan samma program, men med lite tillägg. Och vad har vi här för någonting då? Jo, nästan samma program som sagt. Det här med fopen är samma. Det jag har lagt till här är egentligen bara den här ifen här. Om fp är lika med null så skriver jag ut ett felmeddelande här. Och ni kanske känner igen fprintf som är samma som printf, men man kan ange på vilken öppen fil man ska skriva. I det här fallet på standard errorströmmen. Och sen skriver jag ut lite information här om vad som hände. Den skriver ut couldn't open file, bly.txt. Och sen vilket felnummer det var och även det här felmeddelandet som man kan få genom att använda felnumret RNO. Och då har jag lite extra include-filer här uppe som behövdes. Och går vi tillbaka och försöker provköra det där programmet. Här. Så ska vi köra mycat 2. Då skriver jag make mycat 2. Och så kompileras den och så kör jag då mycat 2. Och då fick jag det här fina felmeddelandet. Couldn't open file bly.txt, error nummer 2, no such file or directory. Och det där är samma sak som vanliga CAT-programmet skulle ha gjort. Vi ser att den säger också no such file or directory. Så det vanliga CAT-programmet lär ju använda str-error på samma sätt som jag gjorde här. Ja, det var inga systemanrop egentligen, utan det här var ju standard C- biblioteken, standard C-funktionerna för att jobba med filer. Om man kör på Windows eller vad man nu kör, så C ser ungefär likadant ut. Men nästa sak vi ska göra nu är att titta på systemanrop. Hur kan vi göra samma sak, att bara skriva ut en fil med hjälp av systemanrops API istället för Cs API, som förstås i sin tur använder systemanropen för att någonting ska kunna hända på maskinen. Men det är ju ingenting som jag använder direkt i programmet. Nu ska vi då titta på hur vi använder systemanrop. Och låt mig börja med att gå tillbaka till terminalfönstret. Så tittar vi på vilka filer vi har. Och den vi ska titta på nu då heter mylinuxcat1.se. Det är då första försöket att skriva ut bly.txt med hjälp av systemanrop. Här har vi C-filen här. Och om vi tittar redan i början här, så nu inkluderar jag inte stdio.h längre, utan unist3 som står för Unix standard och fcntl som står för file control. Nu ska vi alltså inte använda standard.io-paketet från C, utan vi ska använda systemanrop. Och första raden här, den påminner ju om fopen-raden vi hade i C-programmet, men nu heter den open istället för fopen. Och ungefär som förut så skickar man med filnamnet, och så skickar man med inte ett R som man gjorde till fopen, utan o-rd-only som är en konstant som är definierad i, jag kommer inte ihåg om det var unist3 eller fcntl.
Som är ett tal som talar om för Open att ja, du ska öppna filen för enbart läsning, read only. Vi ser också att till skillnad från en filepekare så får vi tillbaka ett heltal. Vi får det man brukar kalla för en fildeskriptor som bara är ett tal som anger vilken av eventuellt flera stycken öppna filer man har. Sen så ska vi läsa och vi behöver någonstans att lägga varje tecken som vi läser in innan vi skriver ut det. Så att jag har gjort en variabel C som är char den här gången. Och varför är den inte int som den var i STDIO-programmet? Jo, det är för att nu kommer vi inte att returnera EOF på samma sätt som vi gjorde då. Utan det kommer att funka på ett annat sätt här. Sen har jag en while loop som läser. Och då tittar vi på read-anropet som då är själva läsanropet här. Jag har tre argument. FD, vilken öppen fil, vilken fildeskriptor man läser ifrån. Jag har en pekare till den plats i minnet jag ska lägga datat som jag läser in. Och jag hade ju variabeln C här så att det jag gör är att jag gör och-tecken C så att jag fixar en pekare till C. Och så skickar jag den till read. Och tredje argumentet är hur många tecken, hur många byte ska vi läsa från den här öppna fildeskriptorn. Read returnerar antalet byte som den lyckades läsa. Det kan ju hända att filen är kortare än vad jag angav. Och så länge som man läser ett tecken, så länge som read resultatet är lika med ett, ja, då har jag lyckats läsa in någonting. Så då kör jag den här loopen tills read så småningom blir noll. När man kommer till slutet på filen, då kan man inte läsa något mer. Då får man noll. Och det skulle kunna bero på någonting annat också, att det har blivit något fel på disken eller någonting som man inte kan läsa. Men det ignorerar jag för tillfället. Vi tänker oss att när read returnerar något annat än ett, ja, då har den misslyckats här. Då har vi nått slutet på filen. Så länge som den returnerar ett så skriver vi. Och motsatsen till read heter write. Och då ska jag skriva på terminalen, eller rättare sagt standard output. Och då är det så att det finns tre fildeskriptorer som öppnas automatiskt i början. Vi har nummer 0 som är standard input, vi har nummer 1 som är standard output och vi har nummer 2 som är standard error. Och jag ska skriva på standard output, så jag skriver på ettan här. Jag skickar med än en gång en pekare till datat. Det är fortfarande en pekare till den här variabeln C. Och hur många tecken som ska skrivas ut, eller hur många byte som ska skrivas ut. Ja, det är ett. Även write returnerar ett värde då, som är hur mycket den lyckades skriva. Så vad den här loopen gör är alltså att den gång på gång läser in ett enda tecken från blyte.txt till variabeln C. Och därefter skriver ut samma tecken på standard output. Och vi avslutar med att stänga fildeskriptorn här som vi har använt för att läsa från blyte.txt. Det görs annars automatiskt när man avslutar programmet. Låt oss provköra detta. Jag byter tillbaka till kommandofönstret. Här. Och skriver make my Linux cat 1. Och så kör jag programmet. Och om jag inte minns fel så tog vi bort filen blyte.txt. Och vi fick inget fel med den eller något sånt. Låt mig titta här. Det fanns ingen blyte.txt. När vi körde Linux, eller rättare sagt standard IO-varianten, då antingen så kraschade den eller så fick vi ett felmeddelande beroende på vilken version vi använde. Men här fick vi inget felmeddelande. Låt mig börja med att använda mitt alias unremove här som tar tillbaka blyte.txt från min papperskorg. Och så kör vi programmet igen. Så ja, uppenbarligen så om filen blyte.txt finns så skriver den ut innehållet. Om den inte finns så bara gör den ingenting. Och vad kan det bero på då? Ja, låt oss gå tillbaka till programkoden här. Det är nämligen så här att om open inte lyckas öppna filen, då returnerar den minus ett, ett negativt värde. Och
i nästa steg i programmet då, om man inte lyckades öppna filen bly.txt för att den inte fanns, ja, då försöker vi läsa från fildeskriptorn minus ett. Det är inte någon nullpekare vi försöker följa nu som gör att det blir ett hårdvarufel och programmet kraschar, utan det är bara read misslyckas. Och kan ju inte läsa något, så den kommer inte att returnera ett. Så att, som är ganska vanligt i C, gör man någonting som är fel så får man inte något avbrott eller något sånt, utan man måste kolla returvärden från funktionen. Så vi ska göra om vårt MyLinuxCat 1 här till MyLinuxCat 2. Så jag bara trycker Ctrl-X, Ctrl-V och byter program i Emacs. Och så gör jag fönstret lite större, för det här var ett större program. Nu har vi gjort två ändringar i det här programmet jämfört med den första versionen. Och den första ändringen är att vi har gjort samma sak som vi gjorde med standard IO-versionen här. Att vi la in en felkontroll, att om det inte gick att öppna filen. Och då var det som så att FD, Open, returnerade fildeskriptor minus ett. Och då gör vi samma utskrifter som vi hade förut. Så att programmet avslutas med ett felmeddelande om filen inte gick att öppna. Sen har jag gjort en ändring till också. Och det är att ett systemanrop är ganska långsamt. Man måste ju byta från user space, från det vanliga programmet som kör i en vanlig process, till operativsystemkärnan. Vilket kan ge ett avbrott i processen och man ska byta rättighetsnivåer i hårdvaran och vad det nu kan vara som ska göras. Och det kan också vara så att data måste skickas fram och tillbaka mellan kärnans minne och användarprogrammets minne. Så vi ska inte läsa ett tecken i taget som vi gjorde. Det är väldigt ineffektivt. Istället gör jag så här. Jag definierar en buffertvariabel med en megabyte data. Och sen läser jag en hel sån buffert med dataåtgången. Men det kan ju hända att det inte fanns så mycket data på filen. Till exempel bly.txt innehöll ju inte en megabyte data. Så vi måste kolla hur mycket som faktiskt gick att läsa. Så att efter att ha skapat buffer här så har jag en variabel n som ska ange antalet lästa. Och sen då i min while loop så läser jag med read från fd, den här öppnade filen, till variabeln buffer. Och då är det ju så i C att om jag anger namnet på en array som char här så kommer den i de flesta fall omvandlas till en pekare till första elementet. Så att buffer här, det är redan en pekare. Jag behöver inget och-tecken framför för att göra det till en pekare. Sen måste jag ha antalet tecken jag ska läsa. Antalet byte jag ska läsa. Och så lägger jag det i variabeln n. Och så länge det här är större än 0. Så länge det gick att läsa minst ett tecken. När filen är slut så får man ju läsa 0 då. Och om det något är fel så returneras minus 1. Men i alla fall, så länge som jag lyckas läsa någonting. Så på nästa rad här inne i while-loopen så skriver jag ut samma sak. På fildeskriptor 1, standard output, så skriver jag ut det som finns i buffer och jag skriver ut en stycken tecken. Och sen som avslutning stänger jag filen. Och ska vi provköra det här programmet nu så ska vi gå tillbaka till kommandofönstret, eller skalfönstret. Och vi hade ju MyLinuxCat 2 här. Så jag skriver make MyLinuxCat 2. Och så provkör vi MyLinuxCat 2. Och nu kommer den att göra samma sak som vi gjorde förut. Skriva ut innehållet på filen här. Bly.txt. Så. Och jag sa ju visserligen att det är mer effektivt att göra färre systemanrop så att jag har en större buffer. Men i det här fallet så är det så lite data så det spelar ingen roll. Ska man göra någon sorts provkörningar för att mäta tider och se vilket av flera program som är effektivast, så då måste man ha ganska mycket data att jobba med och ganska långa tider. För att annars så, det här är ju mindre än som egentligen går att mäta skillnaden mellan de här två. Vi kan ta bort bly.txt och så kör vi programmet MyLinuxCat 2 en gång till. Och då får man det där felmeddelandet. Och ni kommer ihåg att
jag hade str-error som är en funktion som finns i string.h eller ett makro kan det vara också. Som hämtar ett felmeddelande. Och låt mig visa en annan grej som kan hända. Jag gör unremove på blai.txt och så tittar jag på filskyddsbitarna här. RVRVR står för att ägaren får läsa och skriva. De som är med i samma grupp får läsa och skriva och alla andra får läsa. Jag gör så här att jag gör chmod all-r blai.txt. Nu får ingen läsa filen. Ni ser om jag gör LL så har R försvunnit. Och om jag nu försöker köra my Linux cat 2. Ja, då ska jag få ett annat felmeddelande. För nu finns filen men jag får inte läsa den. Så vi provar. Ja, permission denied. Ett program som kan vara lite intressant att prova här nu är S-Trace. Det är ett hjälpprogram som skriver ut vilka systemanrop som ett program gör. Och vi kan ju ta våran My Linux Cat 2 här och tittar vi på den igen då. Så skulle man ju kunna gissa att den gör först ett systemanrop här, open. Sen i loopen en eller flera read och write och sen close som också ett systemanrop. Så låt oss prova det. Och jag minns inte om man måste skriva punkt här också. Ja, det måste man göra. Så, punkt snedstreck. S-trace på den där. Och, oj vad mycket den skrev ut. Låt oss bläddra tillbaka till början här och se vad som händer för någonting. Vi har en väldig massa systemanrop som kördes. execve, brk, arch, prktl, access, bla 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 bla. Ja, det är en massa setup-saker här där den, när den startar programmet så gör den saker som att ladda in och länka med bibliotek och saker. Men om jag bläddrar långt ner här så ska vi se om vi kan hitta. Jag tror att jag gör så här. Jag ska ändra formatet lite på den här rutan här så att man ser bättre. Så gör vi samma sak. Så. Nu blev det inte hopgrötat här på de olika raderna. Här, låt mig än en gång gå tillbaka lite till början här så att vi kan titta på alla de här olika sakerna i början, execve och allt vad det är för någonting. Den gör diverse read och saker, men det tror jag är olika bibliotek som den ska ladda in. Och mmap och så vidare. Ja, jag blir förvirrad här när jag sitter och tittar på det här för att det var ju faktiskt så att den lyckades ju inte öppna filen så att det är klart att den inte kan läsa och skriva från den. Blai.txt är ju fortfarande satt till att jag inte får läsa den. Så jag gör chmod, byt rättigheter, A plus R, nu får alla läsa den. Och nu så ska vi göra om alltihopa. Nu ska vi köra med S-Trace-programmet My Linux Cat 2. Och än en gång massa blai här i början. Olika anrop som skrivs ut. Men det intressanta kommer här nere då. Open at, read, write, read, close. Visserligen anropade jag open här. Men tydligen så gör den lite lustigheter här. Och anropar inte det riktiga systemanropet open. Utan det som heter open at. Där man kan ange i vilken katalog den ska öppna saker. Och CVD står för Current Working Directory. Det är aktuell katalog. Och det är ju där vi ska öppna blai.txt. Men sen så kommer en riktig read. Jag läser. Och 3 är det numret som filen har fått. Den öppna filen. Blai.txt. För att 0, 1 och 2 var ju redan använda. Så 3 blir den här. Och så läser jag en megabyte. Men det fanns inte en megabyte att läsa utan det var bara 21 byte som den lyckades läsa. Och det var det här innehållet. Det var innehållet på filen. Blai-filen, hej hej.
Sen write skriver på fileskript 1 och bly-filen hej hej, det är samma innehåll som den skriver ut. Och nu blir det lite grötigt här, för det beror på att det här som skrivs här, det är ju faktiskt utskriften som programmet gör. Resten är strace. Och strace skriver då ut skriver ut att write-anropet returnerar 21 tecken. Och sen kommer nästa read-anrop, för att vi läste ju in 21 tecken med det första read-anropet. Sen när vi försöker läsa igen, och då märker vi att nej, det fanns ju inget att läsa, så den returnerar 0. Och då var det så att vi ska stänga filen close, och sen så avslutas programmet, och exit group är vad som händer när programmet avslutas, hela processen avslutas. Så då kan vi alltså se vad som hände här, vilka systemanrop som gjordes. Vi kan gå tillbaka till standard IO-versionen med FOpen och de här, och göra strace på den också. Här har vi vårat C-program, och vi kommer ihåg att vi läste med getC och putchar, lay variabeln C och så vidare. Nu ska vi köra det programmet i strace och se vad vi får för utskrifter eller vilka systemanrop som kommer att anropas. Och bara för att påminna oss om vad den gjorde, så kör vi mycat 2 så här, och ja, den skriver ut innehållet på bly-filen. Och så gör vi strace för att se systemanropen. Och än en gång, massa saker som händer i början här. Exec, VE, BRK, Access, OpenAt och saker. För att sätta igång programmet. Saker som Linux gör. Men sen kommer de spännande sakerna. Vi har någonstans en OpenAt. Ja, det är samma OpenAt som vi hade när vi gjorde systemanrop. Det är bara det att nu är det FOpen i standard IO-biblioteket som gör det här anropet. Vi har lite senare read-anrop. Ja, det är samma read-anrop som vi gjorde. Vi kan se här att den försöker läsa 4096 tecken. Och av det kan vi dra slutsatsen att standard IO-biblioteket har sin egen lilla buffer på 4096 tecken, 4 kilobyte, som den försöker läsa åt gången så att den inte ska behöva göra så många systemanrop. Sen kommer en f-stat som jag inte riktigt vet varför den gör. Sen kommer write, det var ju utskriften. Och även där så kan vi dra slutsatsen att vi har buffring i utmatningen. För att vi gjorde putchar i programmet på varje tecken. Men den gör inte en write, utan den samlar ihop sig tills den har en hel bunt. Eller tills den är klar och inte ska skriva ut mer. Och då kommer utskriften här. Bly-filen skrivs ut. Vi ser att den är radbuffrad, som man säger. Ni ser kanske här att vi skriver ut ingenting förrän vi har en hel rad. Och då skriver vi ut den raden. Den första raden i bly-filen här, bly.txt, var i bly-filen. Och så rasljustecken. Den andra raden var tom, består bara av ett rasljustecken. Och den sista raden var hej hej och radslutstecken. Så vi får tre stycken write-anrop, ett för varje rad. När man skriver till standardutmatningen så fungerar det så. Skriver man till en fil så samlar den ihop sig tills bufferten är full, alla de här 4096. Och sen på samma sätt som när vi läste med read, så när vi gör en getc från filen, så när det inte finns mer att läsa, ja, då returnerar read, systemanropet som stdio gör, returnerar 0. Och vi kan stänga filen. Close 3, det är ju samma sak. Det är ju, i källkoden står det fclose fp. Och sen avslutas hela programmet. Nu när vi har sett hur man kan anropa systemanropen här, så, eller göra systemanropen, så ska vi titta lite grann på källkoden i Linux-kärnan. Den är ju som sagt öppen källkod. Man kan ladda hem den, kompilera den själv om man har gått om tid och känner sig kompetent. Och man kan även, om man känner sig ännu kompetentare,
göra ändringar i den och distribuera till, ja, man kan göra sin egen version av Linux och ge bort till andra om man vill. Men vi ska titta lite på kod här, och då ska vi i vårt skalfönster här, så ska vi titta på vad vi har för fil där. Här har vi bland annat filen open.c, och den är hämtad ur Linux-kärnan. Det är nämligen källkoden till systemanropet open. Här har vi den, och om jag trycker escape x, fel, control xl, så ser jag att 1217 rader, och då är det väldigt mycket makron och sånt som finns i andra filer. Men var hittar vi själva koden till open? Om vi ser här att filen finns i katalogen Linux, i underkatalogen fs, som jag tror står för filsystem. Och så heter den open.c. Och låt mig då söka efter open här, så ska vi se om jag hittar själva koden för open. Det vill säga, när man har anropat open, när man har gjort systemanropet, så kommer man hit. Där det står syscall define 3 open const char. Och det här är ju inte riktigt vanlig C-syntax som ni känner igen från C-programmering. Att här ser det ut som att vi har en funktion som heter syscall define 3 som har ett argument som heter open. Nej, det här är ett makro. Det finns, som i många komplicerade C-program, så Linux-kärnan innehåller massor med makron. Och låt oss lite snabbt titta på vad syscall define 3 är för någonting. Här har vi syscall define 3. Det är ett makro då som tar ett antal argument. Dels name, det var ju open vi skickade till, och sen alla andra argument. Ni ser att det är ett var-args-makro här. Jag tror att det är en GCC-utvidgning. Jag vet inte riktigt om var-args-makron med olika antal argument om det finns i C-standard. Men vad den gör är att den använder ett annat makro som heter syscall define x. Och så går vi till och tittar på definen för syscall define x. Ja, den använder sig också av makron, ett syscall metadata och sen understreck underscore syscall define x. Och går vi hit så hittar vi understreck understreck syscall define x, och det var väldigt vad mycket det var här. Och ni ser ASM-linkage och grejer. Ja, det här är förstås för att när vi kompilerar Linux-kärnan så vill vi att formatet på den kompilerade koden ska vara speciell då. Det ska gå att länka med länka på vissa särskilda sätt. Så att det är lite mer komplicerat att skriva en operativsystemkärna än att skriva vanlig programkod som bara kör som ett vanligt program. Men i alla fall, en väldig massa makron här. Går vi tillbaka då istället till open-funktionen, så vad händer där för någonting? Ja, makrot syscall define 3 kommer att göra om det här till en deklaration av open med argument här. Och de här argumenten, const char understreck understreck userstjärna. Ja, det är också lite speciella grejer här. Det är att det här är en pekare till text, en textsträng i userspace, alltså i det vanliga programmet som anropar open. Char-stjärna är ju en vanlig char-pekare, och understreck understreck user visar att det här är user space. Och kommatecknet här ska nu inte tolkas som att nu kommer ett nytt argument, utan nu kommer filnamnet här, alltså, eller parameternamnet som heter filename. Sen kommer int flags. Det är de här ord only och det som talar om hur öppnar vi filen för läsning eller skrivning eller vad. Och sen umode,
mode här. Ja, om vi öppnar en fil för skrivning och filen inte fanns, då kommer filen att skapas. Och där skickar man med vilka rättighetsflaggor vi ska sätta på filen, vilka som får läsa och skriva den. Men i alla fall, det här är argumenten till Open. Och vi såg ju när vi anropade Open att vi skickar med dels filnamnet, dels flaggorna, och nu så fanns filen. Vi behövde inte skicka med någon mod här. Sen har man lite specialgrejer här med large file för att hantera stora filer. Men sen kommer det spännande här. Return do sys open. Det verkar vara det som är det riktiga open-anropet här. Vi skickar med en flagga at ftcvd, och så skickar jag med file name flag som mode. Samma argument som vi hade. Så nu ska vi titta på do sys open här. Så jag söker efter det i filen. Och den används ett antal olika gånger. Men där har vi definitionen på funktionen do sys open. Och vi känner igen argumenten file name, flags och mode. Vi känner igen argumenten här. Och vad händer här inne? Ja, det händer en väldig massa saker. Men till att börja med. Den bygger ihop lite flaggor här som den ska jobba med. Och om FD är 0. Om flaggorna här menar jag. Open flags. Om de inte är 0 så avslutar jag. Den gör någonting här som jag inte vet riktigt vad det är. Men sen kommer en spännande grej här, och det är ni kommer ihåg att file name, ja, det är filnamnet som vi ska öppna, blag.txt eller vad det är för någonting. Och vi använder inte det sen direkt, utan den gör någonting, get name här, och lägger i en file name strukt som heter temp. Så lägger den resultatet här, och om det blev ett fel så avslutar den här. Och vad är det här för någonting då? Jo, det är så här att file name, det var namnet på filen. Det här är en pekare som vi har sagt till användarprocessens userspace minne. Så att vi har en pekare till minnet i användarprocessen. Vad händer om den som skrev programmet gjorde något dumt nu, till exempel skickade en nullpekare istället? Eller skickade en pekare till något som minne som inte är allokerat, som inte går att använda? Ja, då kraschar ju programmet. Men nu är vi inne i kärnan. Nu är vi inne i operativsystemkärnan. Och om den kraschar, då är det väldigt dåligt. För då kraschar hela datorn. Då är det inte bara programmet som kraschar. Så att därför börjar vi med att kolla att det här faktiskt är riktig tillåtet minne. Och att jag tror att den gör en kopiering också. Jag ska inte lova att den inte gör det. Så att vi börjar med att få tag i det här. Och sen så gör vi diverse andra grejer här. För att öppna filen. Och jag tror att själva jobbet görs här i do fil p open. Och letar vi efter den så finns den inte i den här filen. De här 1218 raderna är inte tillräckligt då för att få plats med allting, utan det finns mer saker som görs på andra ställen. Då har vi lärt oss grunderna om systemanrop i Linux. Vi har lärt oss att öppna filer och läsa och skriva data från dem. Sen ska vi titta lite på processhantering, men det tar vi i nästa lektion.